Människor flyr sina hem efter en vulkan i Bali där tjock rök nu ses välla 1500 meter upp i luften över vulkanen. Och på plats på den populära turistön är realityprofilen Olinda. I ett mejl till Nöjesbladet säger hon att många är väldigt rädda att det ska komma en mycket större explosion som drabbar fler.